Sådär. Ange koordinaterna för en punkt som ligger på funktionens graf. Och Det allra enklaste det är att titta på de x-värden som gör att någon av de här parenteserna blir noll. Så om x till exempel är lika med 4 så gör ju det att f av 4 är lika med 0. Och om x är lika med 8 så gör det också det är att f av 8 är lika med 0. Så där har vi två punkter, alltså 4,0 och 8,0. Det räcker ju att svara en punkt, så man ska inte svara fler. Men det där är två stycken exempel. Ett tredje exempel det är ju att x är lika med 0. Det medför då att f av 0, Då sätter jag in en nolla där och där. Så får jag lika med minus minus 4 multiplicerat med minus 8. 4 gånger 8, det är 32. Och eftersom jag har ett negativt tal multiplicerat med ett negativt tal så blir produkten positiv. Så det blir plus 32. Så en tredje punkt är då alltså 0, 32. Två. Det är tre stycken exempel på punkter som man enkelt kan ta fram. Man kan ju naturligtvis välja vilken punkt som helst då, som ligger på den här kurvan. Men det är kanske de tre enklaste att hitta.